Det ska jag ha nästa gång på vernissage, så ska jag ta det med en hövdinghatt på mig. Den här gamla jävla skitdörren, för helvete. Ja, det var takeover! Och det vill vi. Det vill vi. Ja, mycket det öl vill vi ha. Det är mycket det öl vill vi ha. Här är! Hej, hej, hej! Fan vad kul att ni är tillbaka då, back on track på Judits TV. Det är ju som vanligt då, mycket som har hänt här på Jiddly Dudits. Därför har jag fått en liten lapp här av Fältsson Pältsson Puff. Och vet du vad det står på den? Holy smokes, det absolut bästa vernissaget vi någonsin haft. Vi hade, jag vågar inte svara på hur många besökare det var, men vad tror du Fältsson kan ha varit? 400 pers kanske? 400-500 personer, säkert mer, säkert mindre. Det var fullsmockat i alla fall. Monday morning all over again, God's folk. Monday morning. Morning, morning, old Monday. Vad bygger det här fejkra? Ta för att åka den gröna lilla våningen. Ja, vi ska hämta William Ull. Weiler från Kollered, så att säga. Se på den då. Ja, men gött den. Se hur mycket energi man har nu efter en svampmocka. Om jag lyfter då. Jag vet, Emil, BTB Emil sa det. Jag ska ha i mig minst 6 mål innan jag gymmar. Jag kanske menar att göra 6 mål i bandy innan. Jag vet inte. Nej. Jag är svampmacka. Det räcker i alla fall så jag kan få pump i dessa goda titsen. Sån här en kar som kommer och ska gadda sig. En 2 dagars sittning med en stor jävla. Det blir en indiandöskalle med lite spelkort som brinner och ryker. Jag vet inte riktigt vad indianen kan ha gjort med denna kortleken. Han har förlorat ett vad, kanske spela bort sin skjorta eller sin hövdinghatt. Frågan vad man helst vinner, en ny skjorta eller en ny hövdinghatt. Det beror på vad man ska göra. Det ska jag ha nästa gång på vernissage, så ska jag ta det med en hövdinghatt på mig. Det är bara att det här parkeringsgaraget är ju måttanpassat. Det är så att du kan svänga runt och ta en strosa runt lite. Jag tar ett varv i garaget. Så tänkte du inte, utan du tänkte mer att du ska in, ut, grina lite för att du inte får plats. Så när det är bra. Jag trycker på knappen. Så öppnas porten. Nu ska jag dra till studion El Grande Tortilla. Fixa lite sopor, bara slänga skiten så Fältsson Pältsson Puff inte behöver. Fast jag inte behöver åka in till stan för att göra det där när han hon sätter och jobbar hela fredag, hela lördag. Jag åker in i morgon och gör det innan. Nej, jag löser det för helvete. Jag är på väg till back to basic. Let's go, let's do this. 11:30. Nu är vi framme vid Tamtjördits då. Jag reglar dörren för varje missionär som bär vårt slämtjördig i portföljen och bjuder mig att tåga i hans här bland alla andra rövar, band och följen. Jag tycker detta är mycket skoj. Den här gamla jävla skitdörren, för helvete. Håll som vädrade sitt byte. Jag skulle dansa runt hans bleka plyte och koka honom i mitt sitt badkar. Rumpgröt. Ja, jag snackar med hyresvärden här om att skicka hit någon pöjk med ett nytt lås förhoppningsvis. Det lagar det befintliga helvetet. Hur är det roligt att bara stå och träna på lirken? Underarmslirk. Jag är inte lirkdag idag. Idag är det tuttar. It is my needles. Today we are going to do some tits. Restore. Refill. Let's go. Start all over again with a little bit of coffee machine. Because I would like some coffee. I've already drunk a couple. Not a couple. I mean just only one. No go. Thank you. Ivalan. Judel. Så vi ser hur illa det ser ut här då. Launa. Det är Launa.
Bette Gitsons. Och att killen där får jag fan räkna som bytt. Emil Uder. Det är bytt. Det är också bytt. Pats and pats and puff. It's already done. Vi ser vad som händer här inne då. Ingenting. Ingenting. Det är Bentes nya skateskor. Och skateboard i dessa. Nya DC shoes. DC shoes. America. Jag var liten läste jag Disc House in America. Disc House? Var det köksmatsalen eller? Diskavdelningen på Husbergs matsal. Och jävlar du, det där såg inte sten ut där. Titta här ska ni få se. Jag hade glömt lite penkuren här i. Sushi. Vi åt det där i... Fan åt vi det där i lördags måste det vara. Jo, lördags. Idag är det måndag. Står sig sushi. Det måste det göra eller? Det beror på om man utgår från diabetikerns mått eller en vanlig Svensson. Så jag skiter ju ofta i vad jag äter. Jag tog ju det som är... Jag tog det allt togbart. Kolla här då. Marte, Merit Mön, världens bästa norsk. Den bara var det dejlig norsken. Här är en liten karta då. Karlstad Street Art 23. Who is this? Erik Birra Björk. Wait! Yngves ronkkurser. Hej då. Vi har också haft premiär på Gränden. Gränden Käk och Bärs i Inre Hamn. Också otroligt lyckat. Fullsmockat. Jag tror det var upp mot 110 personer som hade bokat för att sitta och dricka bärs med oss. Och inte vilken bärs som helst, utan det var ju våran Utta Ljugbärs. Som Johan Hövler tog tag i och fixade i ordning med Ten Hands, ett bryggeri här i stan. Ja, det var takeover! Och vart är vi på väg då? Jo, vi är på väg till Ten Hands bryggeri för att spana in ölen som släpps den 1 september. Oof, då var vi på plats! Kolla här! Här har vi två elhållpannor som... ja, den ena går på varmvattentanken och mässpannan och den andra går på kok. Så det kan ganska enkelt göra två. Trevligt. Ja. Och sen har vi våra krossrop. Lite malt, ja. Här krossar vi vår malt. Det är väldigt manuellt. Det är 25 kilo säckar. Man häller dem här i. Ah. Sen är det en kedje konvejer. Som med plastbrickor som drar upp det och så trillar det ner i krossen där uppe och så krossas det och så ner i silo. Från detta så kommer det ut till själva bryggverket. Där uppe kommer malten in tillsammans med vatten och så slipper vi en massa damm. Det här är också en ganska essentiell del i det hela. Här är brygghuset. Här är mäskpannan, lakkärl. Det är avancerat. Whirlpool, varmvattentank. Whirlpool heter det för att det går in, vörten går in i sidan på den på slutet. Ja. Så samlas humle och andra fasta partiklar som man inte vill ha med sen in i jästank. Det samlas i mitten i en hög. Så tar man ut vört på sidan, kyler det genom plattvärmeväxlaren där. Och så går det i de här rören som är på sidan av mig här. Och så kopplar vi slang och så in i jästank. Färdigt. Eller ja, sen ska det jäsa i 2 veckor ungefär och kallkraschas för att sedimentera ner det vi inte vill ha med i botten. Ja. Och det tar ungefär 2 veckor. Vi kan göra det på en vecka, men då får vi inte ut så mycket öl. Ja, okej. Okay. Och det vill vi. Det vill vi. Ja, mycket öl vill vi ha. Det är mycket öl vill vi ha. Kolla. Där, titta. Har jag börjat lite? Ja. Väldigt lite. Så, ja. Ska jag dra igång eller? Ja, om du vill, om du, annars, om du har något annat så... Nej, jag har massor. Så, jag har inte problem med att jag inte har något att göra. Jag har motsatt problem. Du har motsatt problem. Ja. Ja.
forget the Mexican spices. You don't tie up the spices. Keep on the way out of the cooking. Oh no, don't forget the Mexican spices. You don't tie up the weed. Men jobba också. Men det är dåligt med personal på plats. Så är det. Ja. Ja, ja. Ja. Kenna! Måste se här. Ninjanen. Ninjanen på Njungemonjomin. Ninjanomin. Ja, Ninjanomin. Ninjanomin. Ninjan. Ja, jag Ninjan. Ninjan. Kåt, en kåt i Ninjan. Pocahontas ex, gubbe. Så ska jag vara med dubbel det. Och så ska det vara A. Vaxnas. Vaxnas. Ja, som jag hör på Ravel, ska vaxnas. Idag är det dags för premiären på gränden. In the building! Utan ljug. Nu var Hövler här och kom med lite grejer. Först och främst så kom man med en fet jävla utan ljug t-shirt. En stengod bärs. Perfekt. Lite Bentish merch. Tvärfett. Egendesignat av Bente själv. Hon har ritat det här själv. Så jävla duktig. Lite stickers. En t-shirt till mig och en t-shirt till henne. Så att jag kan representera min fina fru. Perfekt. Ingen. Ja, en guldrit, ja. Och en Dr. Krigs original. Face off. Fett. Robin. Ja. Robin. Nu rör du dig för mycket. Du simmar ur bild, Robin. Du simmar ur nålen. Du simmar ur bild, Kai. Ja, fan vad fett. Ja, det är nummer ett. Number one. Den jag såg var nummer tre. Det där betyder att jag är nummer ett av Reeds. Det är du. Ja, jag sa ju det. Du är vår number one supporter, Reed. Ja, det är du. Fan, det är du gjorde för att få sitta runt bordet med oss. Det är helt så jävla Reed det bara går. Jag behöver göra mer då. Vill du göra mer så är det lugnt. Jag kanske vill göra mer. Hur fett. Den här måste ni kolla på om ni inte har sett. Konstkuppen, den finns på våran YouTube-kanal, Judiths TV. Den är stenkul. Högst upp har vi Grand Gallery, Judiths Tattoo, Drottninggatan Podcast, Judiths TV, patreon.com/drottninggatan och utajud.se. Händer grejer. Sten! Vi har också haft premiär på Gränden, Gränden Käk och Bärs i Inre Hamn. Också otroligt lyckat, fullsmockat. Jag tror det var upp mot 110 personer som hade bokat för att sitta och dricka bärs med oss. Och inte vilken bärs som helst, utan det var ju våran Utta Ljugbärs som Johan Hövler tog tag i och fixade i ordning med Ten Hands, ett bryggeri här i stan. Vi kör fredag, eller måndagsavsnitt, de släpper vi på Spotify och sen kör vi fredagar som är på Patreon. Ja, ni alla som kommer att tävla på quizen ikväll kommer att tävla om den återvärda platsen bredvid busschauffören hem och den här. Längst fram i bussen, ja. Återvärda platsen på LOB. Ja, för åker och sitter bredvid busschauffören. Ja, nu ska vi dra alldeles strax. Vi har svept i öl. Mm. Och här har vi tyvärr ingen quizvinst. Hade jag varit med och tävlat hade jag velat vunna den här, för det är en Libre-sensor så jag kan se mitt Pompernicus-socker. Vi ses snart. Ja, den hade ju alla med oss här. Då tar vi grejerna. Vi behöver, alltså alla DJ-grejer och skit är där, eller hur? Nice. Då drar vi. Vi ska dra till Bryggudden på förhand. Köper skit av Sandra Larsson. Hon är där och säljer ditt hus, eller din lägenhet menar jag. Men skit i det. Nu drar vi och
Quisilaricus. Yes box ifrån Tandkörets Tattoo. Hövler dök upp här nu med sin Cycularicus. Han lämnade hjälmen hemma för han visste att det var oss han skulle gå med. Peter! Det är här vi ska stå. In the building. Eppeline är på plats. Sitter och tygelig tuggar med Gilbert. Let's go. Let's do this. Let's do this. Let's. Det är tandtrådigt. Jag får försöka lista ut det här. Jag får försöka lista ut veckans svåra ord. Vi tar en svåra. Ja, vad tyckte ni om alla? Jag var god. Denna funta djurfärsel. Jag vet inte vilka här inne som har köpt den. Jag skaffade en precis här funta djur. En stenfärs. En öl som vi har tagit fram med hjälp av Johan Hövler och Muskelpeter på GoTo. Vi har Ten Hands, ett bryggeri här i stan. Jag tänker att vi, innan vi drar igång så kan vi bara ta en skål tillsammans allihop. Så tack så fan för att ni alla är här ikväll. Och skål för Muskelpeter och Utta Ljubbärsen och denna kvällen. Jävla bra här inne, alltså. Det är så jävla bra gränden, alltså maten är stenbra. Inre hamn, kom hit och ät mat eller drick öl. Stenbra, så jävla gött. Tjo. Ja, vad har vi gjort mer? Vi har jobbat och jobbat såklart i vanlig ordning. Fixa mer samarbeten, lirka ihop lite mer med BTB Gym. Jag hade också Lille Ville Bajleman här, brorsans grabb från Kollered i Göteborg.
Vi var och körde tuttpass med honom, så det var roligt. Det kanske inte var tuttpass jag körde med han, det var... Ja, det låter ju tuttpass, men brorsans grabb, det var ju inte... Nu menar jag träna brösten såklart. Kommer han här, ädeltard? Tjena bandykungen! Godmorgon! Här! Bam! Jävla rävronk och inga träningsskor med mig. Vi får köra bar Iber då. Kör i dina spetskalsonger. Nej. Rävronk. Diddly doodits. Och även den där borta. Diddly diddly doodits. Let's go. 120 pesetas. Straight från Kållered to BTB gym. Kolla då Maja, han fixade. Vi har inte snott en entré. Vi gick in och betalade en sish. Let's go. Parti. Ja då, gött. Lite kabelkrysset då. Bra tjabo. Kabelkryss. Sten, sten. Abel, abel, kadaver. Någonting spjärna jag hämtar i då. Själva bröstövningen i sig går bra. Det är liksom att hämta vikterna till själva. Därifrån. Jag vet inte fan. Man börjar väl bli gammal. Man börjar bli gammal och sliten. Okej, nu är jag väldigt bra med foten då. Ha det gött då! Det old school axelparti håller inte med mig, men skitsamma. Var du färdig? Här vill jag att du ska gå in här i pausrummet och pausa. Jag vet inte fan hur man tänder dock här inne. Ser du någon lampknapp? Här inne har du med fan designa ljuset så axlarna och penisen på det kommer se ganska stort ut. Vi letar sist också efter lampknapparna. Ja, shit, det säger vi får posera utan ljus. Okej då, ge mig en let's go brofist. I spegeln. Damn. Hey yo, let's go. Där har vi bussen mot Oslo. Bussen till Oslo. Oslo. Bussen. Vad tror jag skulle säga? Jag ska dra och klippa mig nu hos Viking number one. Fan vad det där. Ta bort det här skiten. Ser som en gammal rumpahole. Jag har en 12-årig dotter också. För er som har en 12-årig dotter vet vad jag menar när jag säger det. Jag har en 12-årig dotter. Jag har bytt rum med henne. Hon vet inte om det heller. Så när hon kommer hem nu får hon syn på att hon inte längre har sitt rum. Hon gjorde så för mig. Hon bytte rum när jag inte var hemma. Jag tänkte, ja då är vi fan.
Helt otroligt, han lyckades stonka ut 2 stycken 90-sängar, väger röv, sitter fast med nyper under. Det visste inte hon, så hon har ju liksom stonkat ut båda två. Jag tänkte fan pannbina att hon klarar av det där. Men, vi ser när helvetet brakar lösa när hon kommer hem. Det blir roligt. Fan, oh ja, nu går vi till Ali. Fixa frippen, let's go. Bara bam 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 bam. Tjena mannen. Är det bra eller? Ja, det är bra. Tjena mannen. Tjena. Tack. Det är bra. Det är väl att det är. Tjena mannen. Till hotellet eller till här? Nej, här inne såklart. Om det är okej för dig? Det är okej, det är bra. Fixa frippen. Samma som var. Ja, du bestämmer. Free hands. Är det bra med dig? Ja, det är jättebra. God, va? Gött, och det är bra. Mycket jobb idag. Ja, hela tiden. Det är business idag. Men... Ja. Ja, den är bra. Den är stenbra faktiskt. Ja. Stenget. And then we are done with today. Stenbra. Oh, ja. Kom till Viking number one på Drottninggatan. Vilket nummer är det? Drottninggatan 35. Om ni ser det här, Vikings number one. Ni ser när det låter en älgjävel där inne. Kom hit och klipp er. Ja, just det, där med. Bästa, tjo. Oh, gå straight från frisören på min kepsen. Men vem bryr sig, jag ska bara hem. Det är stengött då, han är ju, när han masserar med den där grejen, det är next level alltså, holy. Det blir ju fan helt avslappnad hela huvudet. Jag tror jag missförstod. Jag sa att jag vill låna med, eller köpa en sån där till bruden, han bara, nej men, jag kan låna min. Det är så att jag tänkte spela Tetris med den där, utan jag tänkte spela på något annat, ja. Jag vet inte, kan lämna tillbaka den till han sen. Nej, jag får skaffa 2 egna. Kan man se den i nacken, på huvudet, och i svanken, och i rava. Ah, ja, let's go. Vi har ju haft nordöstmåleri här i galleriet och bredspacklat i stort sett alla väggar här inne. Och måla om det vitt. Innan så var det liksom någon gammal skitful jävla väv som nu är fixad och stennice. Hallå där allesammans, nu är det söndag den 3 september 09.22. Och jag har precis varit och köpt mig ett par byxor gjorda i Klyfa, vanliga jeans. Kan vara det mest obehagliga jag har köpt på länge. Det är noll stretch där i, noll som i noll. Men skitsamma, jag håller på och målar om lite nu, så ni får se. Kanske vi bara hämtar kaffe till målarna. En kopp kolsvart och en annan kopp kolsvart. Here you go, Heine Kleine, Körsvart Cup Cafe. Thank you. Och en Körsvart. Ja, tack. Många gånger har ni varit här nu, det är fjärde nu va? Jag tror det. Det har gått fort som fan då. Ja, och sen nu lördag söndag. Ja, 4-5 gånger. Mm, coolt. Någonstans där väggarna har ju liksom förmodligen 20 liter spackel i sig. Jo, för de var ju rätt sneda då. Ja, det var böldpest och kolera. Aha, värst var ju här nere. Alltså, hör du verkligen? Ja. Ja, exakt. Jag har slätat till det som fan. Ja, precis. Ska bara torka så vi kan slipa. Cool. Stengött. Får vi det fresh som fan när de kommer inte ändå ha gjort oss zalsnig. Chillilu. Satt hos polisen för någon tjafs på samma dude som sedan satte kniven i någon hals över bullshit. Miseria är alltid ett test. Dämpa ångest och stress med droger och sex. Hon linear upp, vi sjunger cashen om glas. Hon är ghetto och vet att världen är knas. Men vi förtjänar att ha kul, trött på nedköp. Men om du nu tog det djup, gärna du tror det nu. Men jag vill se livets alla layers, smaka alla flavors, ta alla chanser som slam dunk på layups. Men alla här är torsk på någon svaghet. Alla här har folk på någon gravsten. Alla kommer inte klara sig. Farin är en gammal pejk. Gammal pejk.
Ni alla sitter och sjunger på far din är en gammal pojk. Han är ju en gammal pojk. Det vet ni väl allesammans. Vi strosar runt på Jiddly Doodits Tattoo Grand Galleri. Och som ni känner till, Drottninggatan Piddly Piddly Podcast. Är det tvärt då? Jag menar, jag har sagt det tidigare, men allt här kommer ju plockas ner inför nästkommande vernissage. Så pojkarna får all yta. Ja, förutom i tatueringsstudion då. Det är ju inte galleriet så att säga. Det är tatupenkun, tatuversa, tatuvarsa min bror då. Här kommer vi mina prints bland annat hänga. Ni som inte har sett dem, jag som har sprängt sönder mina sociala medier med dem. Det är roligt. Välkommen till Lagerhaus. Vi sysslar med renoveringar, uppdateringar, skarvsladdar och ett ofärdigt hörn. När vi är klara med det ofärdiga hörnet så ser vi till att ett annat hörn inte är färdigt här på lager i Lagerhaus. Let's go! Let's do this! Fältsson Pälsson är väg och köper en blyertspenna så jag kan signera mitt print. Vart är han, Fältsson? Imorgon ska vi dra iväg och spela in lite reklamfilm. Vi kommer klä ut oss i morphsuits, riktiga jävla inbrottskivar. Så vi går snå ett print, för vi litar inte riktigt på att Sausning och Hjort faktiskt står för det de säger. Vem fan lottar ut ett en originalmålning värde 30 000 svenska pesetas. 30 000 lachme. Så vi drar dit och snor printet så vi vet att det hamnar på Grand Galleri. Let's go! Okej, då har det kommit Tobbe Custom här och hjälper till istället. Vi har gjort oss Zausnig här och lämnar lite bilder. Här är han. Den store. Spill inte kaffe på här nu, är du snäll. Sit the fuck down. Eine kleine. Helvete vad bilder. Så ja. Det gillar vi. Ytterbytte lite, fixa lite. Här har vi posen, den är den bästa. Balans, mannen. Safety third answer. Där har vi den. Skridskoposen. Inbensmanövern. Ner. Bra. Är bra det? Ja. Kan vara det sista vi ser av Zausnig. Är höjden bra eller? Jag tycker det ser bra ut. Shit. Kolla här, jag svettas. Liv ur mig. Rest enough! Ja, det kan jag ju faktiskt göra. Det var ju liksom två saker. Ge mig två saker som äter från taket. Dos dos americanos. Jag tänker den här färgskåran. Ja. Det var mycket sånt. Det passar med trä också. Mm. Så jag vill upp den. För hur många tror du att vi får plats med? Två. Två eller tre? Du får ju plats med, om du lyfter upp den här får du plats med en under. Ja, men nu ska vi sätta i kant med. Men jag tror inte att vi ska lösa för mycket i foajén. Let's go. Du slog väl av spacen? Hänger tavlor för fullt. Uff, den här var fet också. Titt vet du. Let's do this. Vad sa du som gjorde, sa du? Vad hette det? Ah, vad fan gör du? Vad är du ska göra för den tiden här? Jag ska köpa en bagel åt dem. Det saknas en Robin, ska det vara vi har? Ja, den tredje Robin är ju inte med. Grand Galleri, Drottninggatan podcast, gäng autister, kommande autism. Det skulle vara någon på långt bort och lyfta verkligen bland män hem, då kan du ju bara lyfta ner den så får du en ny och hänger upp. Ja, ja, men exakt. Och hänger upp i kamerorna, för det är samma storlek liksom. Dansbrycka i skärmen. Let's go.
Hej då, vi ses sen då. Tjo. Ja, sen i vanlig ordning. Jobb, jobb, jobb. Det var allt för denna gången. Tack som fan för att ni har tittat. Shillelu, little lady.